Nu ska vi prata om något som de allra flesta förknippar med en presentation. Något som vissa faktiskt inte kan tänka sig att vara utan när de står inför en publik. Och som en del rent utav tycker är själva presentationen. Vi ska prata om de visuella hjälpmedlen, exempelvis din PowerPoint-presentation. De bilder du visar, föremål du har med dig eller kanske demonstrationsprodukter om du har några sådana. Saker som visuellt hjälper dig att få någonting sagt. Och det finns ett skäl att människor är så förtjusta i att använda visuella hjälpmedel när de talar. De kan ha en närmast magisk effekt på en publik. När chefen för Apple, Steve Jobs, lanserade den här revolutionerande iPhonen och helt plötsligt tog upp den ur fickan och visade den för publiken, visste han att det skulle fånga åhörarnas uppmärksamhet på ett helt annat sätt än om han bara hade pratat om produkten. Och det fungerade. Det fångade inte bara publikens uppmärksamhet. Det fångade hela världens. Telefoner och föremål i all ära. Men när man talar om visuella hjälpmedel tänker nog ändå de allra flesta på Microsoft PowerPoint eller Apples motsvarande program. Overheadbildernas digitala efterträdare och möjligheten de ger att knåpa ihop texter och bilder på våra datorer är fantastisk. Det finns många program med liknande funktionalitet och det är nog användarvänligheten som gjort dessa program till ett självklart hjälpmedel i nästan varje presentation. I det här avsnittet så använder vi PowerPoint som exempel, men det går naturligtvis bra att använda andra program också. I det här avsnittet får du alltså lära dig varför det är bra att använda PowerPoint och andra visuella hjälpmedel och vad du bör tänka på när du använder dem. För det första är det viktigt att veta varför du vill använda dig av visuella hjälpmedel. Man kan säga att de visuella hjälpmedlen ska hjälpa dig att uppnå något av de här sakerna. De ska förtydliga det du säger genom att komplettera din muntliga beskrivning av en visuell beskrivning. De ska förstärka det du säger genom att verkligen lyfta fram kärnan i ditt budskap. De ska förmedla något som du inte kan säga med ord eller som skulle ta alldeles för lång tid att säga. Och de ska fånga publikens uppmärksamhet så att du vet att de lyssnar på vad du säger. Tyvärr så glömmer många bort det här i sin iver att stilla sin PowerPoint-abstinens. Och du ser säkert varje dag när någon håller en presentation någon som har gått lös på PowerPoint-programmet. De använder presentationsmaterialet för att göra det som de pratar om mindre förståeligt genom att prata samtidigt som publiken försöker läsa det som står på skärmen, ofta någon form av roman. De försöker trötta ut publiken genom att säga exakt samma sak som står på den PowerPoint-bild de visar. De tar med exakt allt som de säger på sin bild, vilket gör att huvudpoängerna försvinner i bruset. De låter presentationsmaterialet stå i centrum istället för sig själva, vilket gör att han eller hon lika gärna hade kunnat skicka ut presentationen per mail istället. Förtydliga det du säger, förstärk det du säger, förmedla något som du inte kan säga med ord och fånga publikens uppmärksamhet. Det är det du ska göra med dina visuella hjälpmedel.